Men ska vi ha massinvandring? Ska vi ha det? Ja. Vad fan? 100 000 om året. Tycker du att det är rimligt, eller? Ja. De som inte tycker det har ju uppenbarligen inte rest runt särskilt mycket i Sverige. Det har jag. Tro mig, det finns plats. Det är inte så att det är trångt någonstans. Fan, är det någonstans det behövs invandrare så är det väl i Filipstad. Vad har vi? 1,4 miljoner utlandsfödda i Sverige. De driver tillsammans 400... Nej, vad fan är det? 72 000 företag. 72 000 företag driver den gruppen. 476 000 av dem har eftergymnasial utbildning. De flesta av dem hade det redan när de kom hit. Så undrar folk var jobben ska komma ifrån. Inte fan är det från att krama ihjäl svensk fordonsindustri i alla fall. Det kan man ju vara jävligt säker på. Ja, men jag röstar på Sverigedemokraterna till riksdagen för att visa PK-hororna från Stockholm att de inte vet någonting om hur det är att inte ha jobb på varvet längre. Bra tänkt. 100 000, är det rimligt eller? Ja, det är rimligt, och det är dessutom inte ens sant. Det är riktigt, det kommer hit 100 000 om året, men det flyttar ju 20 000 härifrån också. Nu är det 80 000 kvar. 20 000 av dem, det är ju svenska medborgare som flyttar hem från spanska solkusten. Nu är 60 000 kvar. 20 000 av dem, det är invandrare från norra Europa som inte ens Sverigedemokraterna har några problem med. Än så länge.